Jag tror de flesta har förstått vid detta laget att jag är helt obsessed med Disney Channel telenovelas. Jag vet inte hur jag skulle varit som person om jag inte lärt känna de här karaktärerna och få ta del av den här världen. Men okej, jag ska inte vara så smörig. Idag ska jag göra en jämförande analys av något som gör mig väldigt passionerad. Jag ska jämföra 2 Disney Channel telenovelas som har namnen Violetta och Soy Luna. Dessa 2 jämförs ofta med varandra och tyvärr ofta i bråk över vilken som är den bättre serien. Jag är inte här för att diskutera vilken serie som är bäst, då båda har mycket bra saker och mindre bra saker, och det bästa skulle ju vara om vi alla kommer överens om att båda är sämst. Nej, jag skojar. Men hur som helst så skulle jag ändå inte rättvist kunna säga vilka som är bäst, då jag har en mycket starkare nostalgisk band till Violetta. Soy Luna är ett program som inte rullade in i mitt liv förrän mycket senare. Så jag har inte den starka nostalgin för den, även om jag gillar den också. I denna jämförelse kommer jag gå igenom likheter och skillnaden mellan de 2 serierna, prata lite grann vad jag tycker själv om diverse storylines, karaktärer och så vidare. Och i och med att jag har nostalgi för den ena kan mina åsikter vara en aning biased, eller hur man ska säga. Men jag försöker se båda serier på samma sätt. Nu kanske vissa av er sitter där och bara, men alltså, var dessa serier ens populära? Jag minns dem inte. Och till det svarar jag, ja. De var otroligt populära båda 2. Jag vill gärna gå in på djupet, men jag vill inte att dina videor ska bli allt för lång. Så allt jag säger nu är att om du bodde i Sydamerika eller i Europa och även var i rätt ålder, så märkte du att dessa fanns marknadsförda överallt. De var så populära att de hade konserter. Nu kanske det finns någon där som kollar på denna video som har noll koll på vad någon av dessa serier ens handlar om. Ja, det här är Violetta och Soy Luna. Violetta handlar om en tjej som kommer till Buenos Aires, får genom tiden reda på hemligheter om sin familj och lär känna nya personer som kommer bli hennes fiender, vänner eller kärleksintressen. Ibland alla 3. Hon lär känna sig själv genom musik och dans och inser hennes kall i livet. Däremellan händer en massa kaos. Ja, och lite annat, men mest kaos. Soy Luna handlar om en tjej som kommer till Buenos Aires, får genom tiden reda på hemligheter om sin familj och lär känna nya personer som kommer bli hennes fiender, vänner eller kärleksintressen. Ibland alla 3. Hon lär känna sig själv genom musik och dans. Och rullskridskor! Däremellan händer massa kaos. Ja, och lite annat, men mest kaos. Båda serierna har 3 säsonger med 80 avsnitt i varje, utom Soy Luna som bara har 60 avsnitt i sin sista säsong. Nu tänker ni alla, men herregud vad många avsnitt! Men här är grejen. När de här serierna gick på tv så sändes flera avsnitt i veckan. I Skandinavien sände de 3 avsnitt i veckan och i andra länder sände de 5 avsnitt i veckan. Så egentligen var inte serierna tänkta för streaming att bingea. Men jag kan såklart en säsong på typ 1,5 vecka, #noflex eller något. Båda serierna utspelar sig också inom samma universum och det är flera skådespelare som är med i båda. Vilket får mig att undra om alla har en massa hemliga tvillingar eller något. Båda serierna har också mycket låtar som karaktärerna sjunger om och om igen. I Violetta är de flesta låtarna absolute bangers. Jag kan sitta hela dagen och lyssna på dem. De äger min själ. I Soy Luna tycker jag inte de har lika bra låtar alla gånger. Eller jag menar, den här är ju väldigt svängig. Och den här är gullig. Och den här. Och den här låten där just denna del aldrig lämnar min hjärna. Ja just det, den här var skitbra också. Okej, jag tar tillbaka det. Soy Lunas låtar är bangers också, men färre av dem sätter sig på huvudet. Och jag tycker några av låtarna har lite ostiga refränger.
Jag kommer inte prata så mycket om låtarna, men jag kan säga att de har en stor anledning till att jag fastnade för serierna. Men nu när vi har fått en rätt så lång introduktion tycker jag att det är dags att prata om karaktärerna, eller vad säger ni? Både Violetta och Luna har väldigt mycket huvudkaraktärssyndrom. Det vill säga att världen bara verkar fokusera på dem och de får alltid stora möjligheter utan att knappt göra något. Jag tycker de själva inte alltid agerar som världen kretsar kring dem, men det är bara typ att universum gör det. De är båda lite naiva och spralliga, men på olika sätt. Violetta är lite mer blyg och tillbakadragen och kan ha en aning svårt att läsa sociala koder alla gånger, i alla fall i första säsongen, men det blir bättre sen. Det beror på att hon har vuxit upp i en väldigt skyddad miljö. Hennes pappa har inte låtit henne gå ut så mycket och hon vet i princip ingenting om den stora världen. Sen i säsong 2 så börjar hon bli lite mer utåtriktad och är redo att ta mer risker, och jag gillar henne verkligen i säsong 2. Sen i säsong 3 får inte bara hon utan även alla andra karaktärer lite av ett bakslag och beter sig lite mer out of character. Så där är hon mycket mer naiv och nästan allt för impulsiv, vilket leder till mycket trubbel. Det är synd för att hon brukar inte vara så och något bara hände. Luna har vuxit upp i en helt motsatt miljö. Hon har spenderat sitt liv att åka omkring i Cancun på rullskridskor, sett världen och varit mer eller mindre fri. Hennes föräldrar är vanliga föräldrar som självklart sätter gränser, men de är otroligt chilla med typ allt. Jag menar, dagen efter de flyttat till Buenos Aires åker Luna omkring i stan och kommer hem jättesent och de är typ: du borde ringt oss, vi var oroliga. Ja. Och i och med att hon inte haft så många gränser så kan hon också vara en aning naiv och ha svårt att läsa sociala koder. Luna känner ju alltid samma karaktär. Ja, hon blir ju äldre och så genom seriens gång, men hon är fortfarande glad, sprallig, lite naiv och impulsiv, men beter sig mer eller mindre likadant. Men nu går vi över till seriens Mean Girls. Alla serier behöver ju en ond jämnårig som är där och förstör för huvudkaraktären, och det har vi gott om. I Violetta har vi Ludmila. Hon är bortskämd, manipulativ och självisk. Hon är alltid ute efter att förstöra Violettas liv, vilket hon försöker på olika sätt, men det funkar aldrig. Så här är det med Ludmila. Hon suger på att vara elak. Jag vet inte vad hon håller på med, men hon är verkligen kass. Det här gör henne till en rolig karaktär, för istället för att hata henne så skrattar man bara åt henne. Alltså, hon kan förstöra Violettas liv typ hur mycket som helst, och Violetta blir typ milt irriterad som mest. Ludmila får sedan en redemption i sista säsongen då hon och Violetta blir styvsystrar då deras föräldrar gifter sig, och vi får reda på att Ludmilas mamma är helt från vettet. Om man ser säsong 3 och sedan ser om säsong 1 så ser man på ett annat perspektiv. Då kanske man inser att vissa saker som Ludmila gjort kan ha varit hennes mammas idé från början. Hennes mamma, Priscilla, har gjort saker som knuffat ner Violetta för en trappa, lagt en giftig spindel i Violettas moster Angies bil, hyrt några att förstöra bromsarna på Angies bil, brutit kontakten mellan Ludmila och hennes pappa, stulit Violettas dagbok och kastade soporna och kände inte den minsta ånger när Violetta nämnde att hon har bilder på sin döda mamma i sin dagbok. En gång fick Ludmila en guldskiva Voyager för hon tycker om astronomi, och Priscilla smälter ner skivan till örhängen. Hon ljuger för polisen, låser in Ludmila i sitt rum för att Ludmila inte vill ha en solokarriär. Ja, hon låser in henne på grund av den anledningen. Hon sprang ut Natalia som är Ludmilas bästa vän och den mest gulliga varelsen på planeten flera gånger. Den elaka tjejen i Såg Luna heter Ambar. Ambar kan absolut vara elak och hon gör ibland saker som är rätt så jävla sjuka. Men redan från början är det något djup med henne, och jag personligen var ofta på hennes sida redan innan hon fick en snäll redemption arc. För det första, hon har tränat rullskridskor professionellt sedan hon var 6 år gammal. Det är självklart att hon ska ha huvudrollen när skatinglaget har uppvisning. Hennes pojkvän är mer eller mindre redo att vara otrogen mot henne. Det är självklart att hon blir avundsjuk. Hon är också så intressant på det sättet att man inte alltid vet om hon är elak eller inte. Ofta när hon pratar med Luna har hon här lugna och positiva röster, och det är möjligt att hon bara fejkar och var snäll, men det är inte alltid säkert. Det är så att hon blir genuin men som försöker låtsas, om det går att förstå. Vi vet att hon förmodligen fejkar, men det låter som hon faktiskt menar det. Ambar är för övrigt den minst barnvänliga karaktären i hela serien. Hon är typ beredd på att gå i säng med folk konstant. En gång när hon såg killar hon är kär i spela gitarr på scen så blev hon så tänd att hon började dagdrömma en punkmusikvideo där hon flera gånger under sången sjunger. By the way, när jag först översatte ordet sa Google översätt att det betyder rid mig, och det låter alltså ännu bättre.
Amber brände även ner en rullskridskobana en gång av misstag, men ändå. Och jag tror att hon har ärvt mycket av sitt beteende av sin förmyndare Sharon. Sharon är, en läskig tant. Hon är i princip lika farlig som Priscilla, om inte ännu mer farlig. Sharon är ägare av Benson-herrgården och Lunas föräldrar jobbar för henne, vilket betyder att Luna och Amber bor i samma hus, vilket gör att de får ändå ganska intressant dynamik. I alla fall, Sharon har gjort saker som bränt ner sitt hus 2 gånger, sagt till Amber att hon är hennes systerdotter när hon inte är det, satt sin pappa på mentalsjukhus för att han visste om hennes hemligheter, betalat folk för att ljuga, ljugit om sin identitet flera gånger, manipulerat typ alla i sin närhet, flytt till myndigheterna, stalkat folk. Och listan kan bli kilometerlång. Sharon är Ambers adoptivmamma, men de berättar för alla att de är gudmor och guddotter för att, jag vet inte, Sharon vill inte kalla mamma eller något. Nu skulle jag vilja prata om Sol Benson-plotten i Soy Luna, som är en rätt så stor plott som mer eller mindre är en serie i sig själv. Men när jag skrev den insåg jag att det skulle bli alldeles för långt och komplicerat att prata om, så jag ska sammanfatta det väldigt kort. Luna är adopterad. Sharon får reda på att hennes systerdotter Sol, som hon trodde dog, är vid liv. Hon inser att det kan vara Luna som är Sol. Spoiler, det är Luna som är Sol, men vi får reda på det i första avsnittet, så det är knappt en spoiler. Men Sharon är inte glad över detta, så hon säger att Amber är Sol. Vilket gör att Amber får typ 3 identitetskriser och sen blir hon emo. Luna ägnar typ 160 avsnitt åt att försöka leta om sitt ursprung innan hon får reda på sanningen. Låter det förvirrande? Ja, och hade jag pratat om detta fullt ut hade det tagit typ 10 minuter, så jag lämnar det där. Jag vill bara säga att den här plotten är på en helt annan nivå när resten av serien handlar om typ vänskap och kärleksdrama och att träna inför ruskiska tävlingar. Jag tycker för att det är lite kul att Luna föddes som en sol och så blev han en måne sen. Men nu tycker jag vi går över till vad serierna marknadsförs mest om. Kärleksparen. I Violetta har hon alltid en kärlekstriangel mellan 2 pojkar. I säsong 1 var det mellan Leon och Thomas, i säsong 2 var det Leon och Diego och i säsong 3 var det egentligen bara Leon. Det finns en annan som heter Clement som är kär i henne, men hon typ friendzone har direkt. Så i conclusion så är Leon alltid ett alternativ för henne. Och första gången man ser serien så vet man inte vem man kommer sluta med. Men när man ser om serien så är det rätt uppenbart tid att det är Leon hon kommer sluta med. Eller okej, i säsong 1 så är det lite fram och tillbaka mellan Thomas och Leon. Men jag tycker ändå att det var tydligt att Leon var hennes val. Hon träffade Thomas först och i och med att vi typ inte visste att pojkar existerade så känner jag att kärlek första ögonkastet är något som är ganska rimligt för någon i hennes situation. Sen hon upptäcker att det faktiskt finns andra pojkar och flickor så känner jag att hennes lagar för Thomas brann ut snabbt och hon dras mycket mer till Leon, vilket vi får bevisa att de faktiskt i säsong 1 dejtar Leon medan hon endast går på några få dejter med Thomas. Sedan i säsong 2 när Thomas är helt ute ur bilden så inser Violetta att Leon är den hon vill vara med. Och då kommer Diego in i bilden. Diego är skitjobbig. Han kommer dit för att skapa trubbel för alla och det är sjukt underhållande. Plus att Diego och Leon har den här homoerotiska spänningen mellan varandra och deras bråk blir så mycket roligare än något bråk som Leon hade med Thomas. Skulle du inte bry dig? Jag tycker det verkade så nyss. Jag gör som jag vill, för du bestämmer inte vad jag ska göra. Vet du, om du inte går nu så vet jag inte vad. Det är så falskt, jag ska avslöja dig. Jag gillar kärlekstriangeln mycket mer i säsong 2 för det är mycket tydligare varför Violetta faller för Diego. Det visar sig att Diego faktiskt jobbar med Ludmila. Ludmila vill kasta ut Violetta från skolan och lyckas Diego med det så kommer hon berätta vem hans riktiga pappa är. Så det visar sig att Diego börjar låtsas vara kär i Violetta, men gradvis såklart så blir han ju faktiskt kär i henne på riktigt. Och helt ärligt gillar jag deras relation för vad den är. Violetta och Leon under säsong 2 är kära i varandra, men de tror inte det kommer fungera så de drar sig till andra personer. Violetta drar sig närmare Diego som gladeligen låter henne komma nära honom och Leon drar sig till Lara som är hans mekaniker. Lara får mycket hat av fans och jag förstår inte riktigt varför. Hon är jättesnäll och hon respekterar Leon för alla hans val. Hon är inte taskig mot Violetta heller utan de två respekterar varandra. Men Leon gillar aldrig Lara på samma sätt och hon inser detta och är respektfull och låter honom gå. Violetta får också reda på att Diego har ljugit för henne och det slutar med att hon brister ut i gråt på scenen. Vilket är en av de mest känslomässiga ögonblicken i hela serien. Det är också när hon gråter på scenen som Leon kommer och räddar henne och ja, det är en väldigt fin scen. Sen i säsong 3 så visste de inte riktigt vad de skulle göra med Diego så de lät han och Violettas bästa vän Francesca bli ihop. Många älskar detta par men jag personligen känner att det var typ noll uppbyggnad för dem. De typ dansar tillsammans för en uppgift i säsong 2, annars hatar de varandra och sen i första avsnittet i säsong 3 så är de vänner från ingenstans. Plus att Diego faktiskt ska ha någon grej att de absolut inte får berätta för Violetta om deras relation.
Vilket jag inte riktigt fattar varför, för Violetta bryr sig inte alls om vem hennes vänner dejtar och hon är uppenbarligen över Diego vid det här laget och dessutom så vet hon att han förändras och att detta laget har förlåtit honom. Helt ärligt känns det som att Francesca är typ hemlig kär i Violetta men hon vet inte hur hon ska hantera det så hon dejtar Diego istället. Moving on. Leon och Violetta i säsong 3 handlar mest om att de gör en massa misstag. De älskar varandra men de blir lite för klängiga av varandra vilket gör att de bråkar. Och Violetta gör några jävligt konstiga saker för att få Leons uppmärksamhet som till exempel hon hittar på en hemlig identitet för att spionera på honom och sen blir han kär i hennes hemliga identitet och det blir bara kaos. De har också någon grej i säsong 3 att de bara ska vara vänner även om de är attraherade av varandra och det slutar med att de inser att de inte bara kan vara vänner och så hånglar de på en bro. Jag ska prata mer om Violetta Chips om ett ögonblick för det finns andra par att snacka om men nu går vi över till Zoe Luna. Jag blev spoilad innan jag såg serien att Luna skulle sluta med en snubbe som heter Matteo. Därför försökte jag tycka om det som faren från början men nu ska jag berätta något kontroversiellt. Jag gillar inte Matteo. Jag tycker han är störig och arrogant. Det enda han har att komma med är att han ibland beter sig som en riktig clown, vilket gör att man skrattar åt honom. Okej, så i båda dessa tv-serier så har huvudpersonens kärleksintresse skadat sig och hamnat på sjukhus. Leon åkte motocross och råkade ramla, vilket är en förståelig skada för motocross kan vara en farlig sport. Matteo däremot, han var så desperat på att visa Luna en video på sin telefon att han klättrade på en staket och ramlade ner. Och man ska inte skratta, men kolla, han bara hoppar av. Matteo kysste också Luna utan hennes samtycke när de sände live på nätet. Och vet ni vem som också kysste någon utan sitt samtycke på livesänt? Diego. När Diego gjorde det så började blod koka och det värsta var att alla skyllde på Violetta. Liksom hennes pappa började spionera på henne på grund av att Diego hade gjort det. Alltså Diego kan vara riktigt charmig men under de avsnitten så var han den värsta personen någonsin. Lyckligtvis när Matteo gör det så är det ingen direkt som skyller på Luna men det som stör mig är att Matteo alltid verkar få som han vill hela tiden. Och det är inte första gången som Luna blir kysst utan sitt samtycke. Det finns en annan kille som kommer in senare som gör exakt likadant. Faktiskt det är en grej för att flera karaktärer kysser varandra eller gör andra saker helt utan samtycke. Och vad är grejen med det? Den enda kärleksintresset som Luna har som inte kysser henne utan samtycke är Simon. Simon är hennes barndomsvän och deras relation är intressant. Grejen med Lunas kärleksintressen är att hon för det mesta väljer mellan samma killar under alla 3 säsonger och det är ofta mellan Simon och Matteo. Hennes relation med Simon, det är typ säsong 1. Simon är kär i Luna och han flyttar till Argentina ända för att nära henne. Han skriver låtar om henne och har varit jättekär i henne hur länge som helst och de dejtar faktiskt typ 10 avsnitt. Sen inser de att de bara är bättre som vänner. Säsong 2, där är de bäst utan polare som de alltid är. Men trots de bara är vänner så är det ändå den här rivaliteten mellan Simon och Matteo över vem som är närmast Luna. Och sen i säsong 3 så är det Luna som är kär i Simon. Hon är på väg att avslöja sin känsla för Simon när hon gör misstaget att låta honom prata först och han avslöjar att han är kär i Ambar. Så ja, i slutändan så är de bara vänner som råkar vara kära i varandra vid fel tillfällen. Och det är så synd för han var bokstavligen det enda sunda kärleksintresset för Luna. Men jag ska inte klaga på Simon och Ambar för de är faktiskt ett väldigt fint par. Plus så glömmer de ibland bort att de är med i en barnserie. Som jag sa i Ambar den minst barnvänliga karaktären. Så ni kan nog ana hur de är tillsammans. De har väldigt mycket kemi. Nu går vi tillbaka till Violetta. Jag vill prata om det mest problematiska paret där, enligt mig. German, som är Violettas pappa, och Violettas moster Angie. Bara först. Tanken på att din pappa och din moster blir ihop. Det är lite... Sen så är det så att German har sårat Angie så mycket. När hennes syster, som var hans fru, dog så tog han Violetta och stack iväg i 12 år. Varje gång någon släkting försökte kontakta honom så bara stack han iväg igen. Vilket är därför Angie först inte vågar säga att hon är Violettas moster då hon är rädd att han kommer ta iväg henne från henne igen. German vet ju inte först att hon är Violettas moster heller för senaste gången han såg Angie var hon typ ett barn, tonåring. Han känner i alla fall inte igen henne och han blir kär i henne. Och sen får reda på sanningen så är jag lite osäker för att Angie är hans svägerska. Och sen i säsong 2 så spionerar han på Violetta utklädd till en pianist och Angie blir ganska nära den här pianisten. Tills hon får reda på sanningen och blir så förtvivlad att hon flyttar till Frankrike för att hon slipper se honom. Sen i säsong 3 kommer hon tillbaka igen, är fortfarande inte helt god vän med honom alls
Och hon är inte ens god vän med honom i sista avsnittet där han friar till henne och hon säger ja. Alltså deras äktenskap kommer inte så bra alls. Jag ser att många av er som sett serien kommer nog ha åt mig och skriva i kommentarsfältet hur otroligt fel jag har, att mina åsikter suger. Jag vet, jag har varit i Violetta-fandomen sedan jag var 11 år gammal och jag vet hur defensiva vi kan bli över våra favoritchips. Jag hoppas att de flesta av oss har vuxit upp nu och kan acceptera våra olikheter, men det har vi förmodligen inte. Och så gå och ranta i kommentarsfältet om ni känner för det, men ni kommer inte ändra min åsikt. Men det jag sagt vill jag säga att Angie borde blivit ihop med Pablo. Han var den enda mannen som behandlade henne någorlunda väl. På tal om karaktärer som fick fel endgame, vi kan prata om Nina och Gaston från Soy Luna nu. Jo, Nina och Gaston, de var lite som seriens valppar. Det var alltid de som var den här söta lilla paret som skapade fred när alla andra par var i kaos. De lyssnade på varandra och ville alltid det bästa för varandra. Sen kommer säsong 3. I säsong 3 så åker Gaston hela vägen till Storbritannien och går på Oxford. De kan ha ett distansförhållande, det är inget problem för dem. Haha, till Gaston bara: jo, nu är det så här att jag vill göra slut. Jag klarar inte av distansförhållande längre. Hej då! Nina kan ju inte sluta som singel, så hon blir ihop med den här snubben. No digas nada, solo tómate un tiempo de amor. Han heter Erik och han är en jävla mes. Han är typ byggd för att bli mobbad. Förlåt. Nina borde haft ett bättre endgame. Hon och Luna borde blivit ihop, för båda fick ett dåligt endgame tycker jag. Och dessutom tror jag ändå att Lunas mamma tror att de dejtar ibland. För övrigt med Nina så är det alltid någon sidoplott med hennes föräldrar som sällan har med så mycket annat att göra. Hennes föräldrar är skilda och de tävlar om hennes uppmärksamhet. Eller ja, de gör det bara första säsongen, sen när de börjat chilla. Men jag undrar ibland vad de gör här. Det enda som är intressant med Ninas föräldrar, det är att hennes mamma har en väldigt nära bästa vän som hon och Nina sedan flyttade in hos. Och ni vet, de är bara bästa vänner som flyttar ihop för de trivs så bra ihop. Bara att tillsammans med Nina ser de ut som två mammor med sin dotter. Men ja, de är bara bästa vänner och så är det. Ja, på tal om jättenära bästa vänner, de här serierna kryllade av dem. Ett annat exempel i Soy Luna är Jim och Jam. Ja, det är ju bara deras smeknamn, men det matchar. Jim och Jam är förmodligen de mest kaotiska svinen jag har sett. Liksom en gång så snodde de en snubbes kostymer för att deras kläder blev blöta. För övrigt, minns den här låten jag visade innan som de sjöng? Ja, Jam sjöng en balladversion tillägnad till Jim. Men är det någon här som ser det där och tänker: ja, det där är något som bara är platoniskt och vänskapligt, inget mer? Vi vet att det var ett väldigt rörande ögonblick för er. Och det visar än en gång hur viktigt det är att ha en riktigt bra vän. De är också fett dåliga kärleksråd både till varandra och till deras andra vänner. Men det är också roligt för man vet hur kassa de här råden är. Jag har en teori om att Jim och Jam började dejta i typ säsong 3. Dessutom slutar de båda serier som singlar, så... När Jam inte är homoerotisk med Jim så är hon inte väldigt stelt på och avförhållande med en kille som heter Ramiro. Ramiro är en väldigt intressant snubbe. Han är typ i en trio med Jim och Jam, men oftast är det att det är de som är irriterade på honom och han typ bara rappar. Han bara rappar i sitt liv. Han är typ som när en Sims-gubbe i Sims 4 börjar göra armhävningar på gatan. Så är Ramiro. Han är en sån jävla tönt, men han är också så självgod. Jag vet inte vad han håller på med, men alltså, ja, han är en intressant snubbe. Jag vill för övrigt tillägga att jag älskar Violetta och Francescas relation väldigt mycket. Alla andra karaktärer är typ tredje hjulet i deras vänskap. Och Violetta och Francesca är typ lite om mitt favorit icke-canon ship i typ överlag. Men om jag skulle prata om dem så skulle det ta typ en hel video, och jag har gjort en hel video med bara moments som de har. Så jag vill bara nämna lite kort att jag älskar Violetta och Francescas relation väldigt mycket också. Okej, nu har vi nått slutet. Hur förvirrade är ni? Det är mycket som händer i den serien och det är mycket jag inte tagit upp. Jag har inte tagit upp hur Violetta har en mycket mer uppdelad story, medan i Soy Luna så händer så mycket på samma gång att man måste vara uppmärksam om så man inte missar något.
Jag har inte heller tagit upp om att memes är en grej som finns i Soy Luna och på spanska kallar de det för memes. Jag har inte pratat om att alla karaktärer i båda serier egentligen typ världskända men lever vanliga liv som ingenting. Jag har inte pratat om en snubbe i Valletta som har en handklovskink och jag vet inte varför den karaktären är så här. Reproduceras hjärnceller? Jag har inte pratat om min lista av karaktärer jag inte tog det straighta. Men helt ärligt så hade det blivit en jävligt lång lista för det är extremt många karaktärer jag inte tog det straighta. Allt och mycket mer händer. Men det där var min ultimata jämförelse av dessa förbaskade serierna som tagit över min själ. Det var inte direkt någon slutsats jag ville göra, jag ville bara jämföra dem för skojs skull. Jag tror att det enda man riktigt kan ha en slutsats om är vilken serien som utgör mest kaotisk energi. Och det kan jag nog inte avgöra för de här serierna går på crack. Det här var inte heller typ att övertyga någon att se serierna för helt ärligt tror jag väldigt få pallar det. Men om ni är intresserade kanske ni undrar vilken serie ni ska börja se på. Och ja, det beror helt på om ni vill se kaos med massa musikalbarn eller kaos med massa rullskobarn som också gillar att sjunga. Om ni vill se en liknande serie som är kortare finns serien Entrelazados som heter Intertwined på Disney+. Den är bara 10 avsnitt och den är lite mer spacad men många av skådespelarna från båda serierna är med i den. Tack för att ni tittat och tack för att ni vill ta ner om mitt överanalyserade. Vi ses någon gång. Farväl. Förresten, om ni skulle vilja se bloopers på den här videon så kommentera det så kan jag göra en bloopers-video. Vilket bara kommer vara jag som sitter och skrattar åt mig själv för att jag tycker att mitt manus är roligt. Men ändå.